till Fabulousis. Varsågod. Men. Men. Ja, nu. Skapa en bild som visar hur något är just innan något spännande eller läskigt händer. Vänta, menade du något till exempel sånt här? Som jag precis ritat, som någon person håller på, alltså bajsa på. Precis. Som en person. En person precis ska bajsa på. Men hur menar du? Jo, titta här. Här beskriver vi vad som har hänt. Eller om ni valt att arbeta med foton. Du kan fota något som ser lite mystiskt ut. Ett konstigt stuga. Skugga. Jag filmar det här faktiskt. Varsågod. Du skapar först bilden. Bryt. Nej, kör. När du har blivit van, då kan du bara strunta i mannen. Varsågod. En sån här skrift. Varsågod. En sån här skrivplan finns för... En sån här skrivflyg... Varsågod. Gör det igen. Vi gör om. Skrivflyg. Och så går du bakåt. Oj, filmar du? Varsågod. Ser jag konstigt ut? Lycka till med skriva! Åh nej, hur gick det, kära? Hon försvann. Varsågod. Lycka till med skrivningen! Hej då. Skrivandet. Ja. Det här är ett responspapper. Och här så ser ni att det står Fabulousis, för det är Fabulousis.